Tja, Swedak här. Med facecam. Åh, vad jag är morgonseg idag. Jag satt och kollade här lite på questerna vi ska göra i det här spelet. Och där är ju vissa som är väldigt lätta, tror jag. Typ, de här fyra är ju sådana vi ska samla ihop lite här var på olika sidor av staden. Vi måste bygga upp staden. I början är det tyvärr mycket bygga upp innan vi drar igång med själva äventyr och sådant här. Men loyalty, fanns det någonting som jag kunde göra här? Då är det bara att liksom... Jag kör motorcykel, vill jag testa. Så, ge mig den. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Jag skulle ha kört motorcykel. Det är nu det jag svår... Vad fan är det där framme? Vad är det? Oj, lugn, lugn, lugn. Jag vill veta vad det där... Jag ska inte köra någon jävla motorcykel. Det går inte att köra jäkla motorcykel. Jag har köpt en sådär. Oj, oj. Vad fan är det där framme? Vad är det? Vad är det? Ska jag skjuta den? Ska jag hoppa in i den? Jag har ingen aning. Jag vet inte. Jag fick någonting här. Ja, jag ska i alla fall träffa honom. Han är... Jag försöker hitta nu för att... De följer ju inte väg. Ja, ge mig en bil. Ge mig en bil. Ge mig... Fuck. Ge mig en bil. Ge mig en bil. Och jag vet man kan hoppa i dem och stjäla dem snabbare. Men det känns inte som det var någonting jag ville göra just nu. Så, det är lite lättare att hitta när jag kör bil. Så var jag precis bredvid, va? Ja. Oj, oj, oj. Så, vad skulle jag prata med honom om här egentligen? Oj, jag tror jag lever tråd. This smoggy shithole is located over the richest mineral veins in the afterlife. You want to hurt Hell's infrastructure? Here's where you do it. Mm-hmm. Och jag har inte provat nya vapnet heller än. Some Nordic company bought the Ultor mineral rights to Mars. Ja, Swedak Inc. Okej, så att han kommer att ge lite tips på vad jag ska göra för att... Så, jag ska ha jag den nu eller till båten, jag vet faktiskt inte, vi får se. Head to the war, jag vill prova detta vapnet här. En groda. Åh, vad synd att jag har så lite på den bara. Ja, nej men skit i mig, jag ska titta på kartan här. Ska vi se, vart är det vi ska... Okej, det är de här grejerna då, låsa upp saken. Jag får väl göra dem i början och sen ska jag göra det för alla de här förbannade områdena. Och det är då jag kommer att tröttna och inte spela in för att det är så repetitivt och tråkigt för er att titta på. Nu ska vi se, jag behöver en bil och här parkerade jag min bil så bra. Står han och kissar där framme, det gjorde han. Jävla pissezombie. Fel håll. Jag gör en sån här. Oh, jäklar vad den slirade. Ja, men jag bara tog lite hjälp av dig för att snurra rundor lätt. Flytta på dig. Jag visste, jag kör bruden här nu. Så... Jäkla vägar. Men jag hade velat kunna zooma in mer på kartan så att jag ser bättre vad... vart man ska och så. Jag vill inte riktigt trängas med den där. Men det där gjorde jag för jävla bra. Okej, vi ska hit. Så går vi av bilen. Och... Jag vet ju inte vad... Jaha, det är en sån. Det är en sån. Det är en sån. While his wife Laura was admitted into heaven, the heavenly father was less forgiving of poor Tobias. Oj. Ja, okej. Nej, men wow. Drug dealer firmly earned him a place inside the great inferno. However, ever the optimist, Tobias tried to look on the bright side of being transformed into a husk. After all, while the removal of his dreadlocks kommer aldrig några bilarna så, ja. Nej, inte rakt i vägen. Ever again.
But while Perpetual Commando appealed to Tobias, jag vet inte vad jag ska uppe i. Wow. Jag sitter fast. Fan också. Wow, nej, äntligen. Fire bonus. Men jag får inte vara för långt borta. Jag får inte vara för långt ifrån den heller. Jäkla. Jag tror inte jag får vara för långt ifrån. Ja, men vänta. Där är fler områden. Wow. Så, bara ragdollar under här. Sluta. Oh, brons. Jättebra. Wow. Fire bonus. Här var något. Jaha, här får jag extra bonus. Men då måste jag bli... Nej, kör på. Varför kör de inte på mig? Alltså, så fort man bara ska gå över gatan så blir man påkörd. Men händer det något sånt här? När jag ska, måste och verkligen vill bli påkörd. Då händer ingenting. Så, jag är en intersection och jag borde få asmycket nu. Kom igen. Guld. Silver har jag i alla fall. Nu måste jag till nästa ställe. Det var synd att jag hade koll på det i början. Kom igen. Ragdollar. Okej, springer på denna sidan så kan vi bli påkörda bakifrån. Trodde jag. Wow. Nej, tiden. Jag måste få en sån där jättekombo igen. Rulla inte åt sidan ditt. Så ja. Och så in i detta området. Skitbra. Nej. Jag är så nära. Bra. Så, och så ska vi in i bilarna som fan här. Gud. Ja, det är gott om tid. Det här ska ju Swedac fixa, så ni fattar inte. Kom igen. Men så... Så. Ragdollar då, för fan. Där fick jag gott om. Vad står du och skjuter på ditt jäkla nöt? Ja! Jag såg inte mycket tid. Jag hade kvar, men jag klarade. Fan vad gud. Underbart. Guld också. Det borde jag få pengar. 3000 bara. Jag vill icke vara med. Så, jag ska inte göra den igen. Då får väl göra så här nu och bara direkt. Questlog, Loyalty Dane, Hellblazing. Hallå? Loyalty Dane. Hellblazing. Så ja. Och så tar vi en bil. Gör vi inte. Vi tar den. Vi tar en bil som står åt rätt håll så slipper jag vända. Typ den, lille. Get walking. Jag tror jag vill... Wow. Balls of fire. Va? Vad är detta? Jag vet inte. Balls of fire. Det var hennes vanliga... Jag vet inte. Varför brinner min bil? Jag vet inte. Det kommer att explodera snart. Jag gnäller inte. Vad fan. Lite eld fixar vi. Och sen glömmer jag bort att jag måste... ta såna här jäklar också om jag ska kunna uppgradera mina saker. Och det är meningen att man ska ta alla dem på vägen dit. Men det är ju så jäkla irriterande att ta dem. Uh-oh, på dig själv du. Jag vet inte, du går inte styra kvinna. Oh, tja, styr du då. Så, tar vi den. Just what I needed. Vad är de här? Är de extra bra eller något sådant? Jag vet inte. Bara ta den. Nej, jag vet inte. Det sa blubb. Vad jag missar. Nej. Om jag svänger åt vänster så får för fan du också svänga. Vad håller han på med? Vad håller du på med? Plague, gissar jag. jag har ingen aning vad de är eller vad som pågår här egentligen. Jag missar den. Men nu är vi framme här i alla fall. Så är det en flygagrej bara för att jag precis... klagade på att jag har problem med att flyga. Tror jag. All right, buddy, let's
take this opportunity to stretch those wings. I've set up a route flight path through the city. Jag är skitdålig på detta ju. Now because I'm a swell man, I put some orbs out there to help you. Tack. The red ones will recharge your wings. The green ones will give you more stamina. Det var, jag kommer ihåg i originalet också, detta är en sån här standalone DLC-sak typ, egentligen. I originalet så var jag skitdålig på att flyga här också. Ja, jag vet. Men kan jag få... Alltså jag kan ju bara... Så. Åh, kom igen. Kom igen, snälla, snälla, snälla. Låt det gå bra för mig denna gången. För jag tyckte ju när jag testade här så var det ändå... Jag vet inte vad jag ska. Vad ska vi? Jag har ingen aning om... hur banan går. Åh, det där var nu något bra. Oh, in i en tunnel. Den pekar ner till... Jaha, den pekar att jag skulle göra så. Men det här... Det verkar ju gå bra i alla fall. Aj, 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 aj. In. Kom igen. Oh. Kom igen, Kinsey. Du gillar att leka med bollar här, så Kinsey. Ja, oh, jag gissade att det var runt om jag skulle där och jag hade jäkligt rätt i det. Jag har ingen aning vad jag ska igen. Jag har ingen aning om vart jag ska. Är det åt rätt håll här? Kommer jag att fejla nu bara för det? Ja, det gör jag va? Åh! Au! Sluta springa nu! Sådär. Jag får göra om den tror jag. Eller? Kommer jag rätt ändå? Så, flaxa! Flaxa! Åh! Jag vet inte vad... Jag har ingen aning om... Kolla! Nej, det var den jag missade, va? Fuck. Ja, jag ser tiden. Jag ser också... Fail. Vad är det? Typ flygstolpe. Ja, bara låt tiden gå ut så att jag får göra om skiten. Oh! Så var det någon som körde på mig också. Jag gör om den off cam. Så. Jäklar vad det gick snabbt i slutet där. När jag ökade farten och fick jättemycket. Men jag fick guld. Det var mycket svårare än jag trodde faktiskt. Men jag behövde fan sitta och hålla käft och koncentrera mig för att klara det ordentligt. Men det var kul, det var skitkul var det. Bojakaja, bojakaja. Okej. Vad pratar de? Så, då är det väl... Nej, vänta. Nu har jag ju lite pengar. Jag måste kolla över dem här. Men jag har ju inte så... Såna är det jag... Fan, springer inte och... Den kostar 5. Shield, sprint, speed. Ja. Jag tänker inte på att springa och samla såna. Det är det jag måste erkänna faktiskt, att jag ogillar att springa och samla såna PowerPoint-saker där faktiskt. Upgrades, det har jag pengar till nu också då. Ska vi se, abilities. Den är ju svinigt bra, så att den ska vi ha direkt. Health har vi ingenting jag kan köra. Resistance, nej. Vapen. Det är bara mer ammo på saker som jag troligtvis inte kommer att använda, men vi köper dem ändå. för att jag hoppas att jag kommer få ihop nya pengar tills dess. Det här var ju skitbra. Åh, vad bra att de har lagt in en sån. Fy fan vad glad jag blev nu. Fan vad glad jag blev. Ni fattar inte hur glad jag blev. Vad är detta? Okej. Kolla här.
Kolla här, jag fick, om jag inte läste fel nu, så fick jag 38 höra. Jag fick sådana. Fan vad bra. Ja men det är bra, för att slipper man samla in dem så blir jag så förbannad, för att det är skittråkigt. Jag måste kolla på de här också. Flight måste jag ju ha. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Den verkar ju faktiskt bra. Jesus, jag måste samla in ändå. Det här är ju helt äckligt. Hovering me there. Nej. A second flap verkar ju faktiskt jävligt bra, tycker jag. Så att man kan flyga lite längre. Hover fattar jag inte. Hover, jag vet inte. Och de här kostar, nu har jag bara 8 kvar. Det hade jag behövt plocka upp ändå. Och nu glömde jag varför jag gick in här. För den här questloggen. Men det är den här loyalty vi håller på med. Mayhem är nästa. Hallå? Fel. Kan vi inte bara välja den så här? Hallå? Nu kom den upp. Som bit ifrån. Kan vi inte bara ta den? Oj. vänta, det är väl... Alltså, jag... fan är det? Shift? Men shift är den jag sprintar med också. Eller shift E, jag vet. Så. Nu sitter en bredvid mig. Tjena. Trevligt att... Jaha, han ville inte åka med mig. Vad tråkig du var då. Stay dead for God's sake. nu ska vi se här. Vi ska hit. Oh! Jävlar, vad var det som lät? Den här var svår... Svängd var den. Så... Au! Inte in i däcket. Vad fan? Du tappade någonting där, du. Vad ska vi göra här? Jag trodde det var en äcklig kvicksand eller något sådant. What the fucus? Jag vill byta till honom sen igen. Yes! Min typ av quest. Äntligen. Bara inte finns någon. Ni vet de här ledsaga-questerna. Jag hatar dem. Vad fan ska jag? Jag har ingenting att spränga. Jag har det. Oj, oj, oj. Så, jag har ingen aning om vad det är jag ska egentligen spränga för någonting. För att jag är ju inte på vägen. Så att jag... Ah, nej, du. Varför fick jag börja här nere? Ska jag kunna klara questen bara genom att springa här nere? Så är det ju skittråkigt. Ja men så... Liten plankjävel. Så... Jaha. Ja. Det är ju synd. Jag vill ju upp och vara på riktiga ställen och spränga så... Vänta, vem skjuter? Åh, här! Du kan... Nej, han har en jävla sköld eller vad fan? Så ja. Åh! Jävla överdemoner. Sluta! Sluta! Där! Ja, nej, jag måste få mycket poäng så att jag måste skynda ner för att... Här, leta upp fler sådana så att jag får den här guldsaken. Så att jag skiter i dem där bak helt och hållet. Ja, men du brinner lite bara, det är inga problem. Och där ser jag ju de här vingegrejerna ner till höger. Fick ju guld nu, den var rätt lätt ju. Den var ju skitlätt. Ibland är det rätt... Vad fan var det? Aj, jag dödade min mikrofon. Aj, min hand. Kolla nu. Aj. Oj, jag hoppas jag hörs nu så att ingenting hoppar ur här. Jag kör ju min gamla mikrofon lite preliminärt. Och känns som jag är lite hes igen, det är inte bra. Jag köper inte Mountain Dew nu eftersom jag sparar pengar så att... Level 3! Sluta göra så quinchy lilla flickan. Det är inte roligt att titta på. Vi har ett par minuter till, va? Fast jag hade ju behövt ha såna här också. Men... Palla. Där är någon högt här uppe. Wow!
Ja, men om du slutar... Alltså, jag fattar att styrningen är ju helt katastrofal. Det här spelet... Vad fan är det? Det här spelet har fått... vad fan är de? Ska vi... Det här spelet har inte fått så bra recensioner, kan jag säga. Jag har ingen aning vad det där är. Om det är någonting eller det bara prynar eller... Hej! Vad fan vill du? Nej! Waste of time. Oh, här är en massa sådana jag hade behövt ha. Det är det att jag försöker se vad allting är och så. Ja, men så sprinta på väggen. Så ta det. Kolla vad mycket här är! Let's go! Jag har ingen aning om vart han pekar att jag ska heller. Jag har ingen aning alls. Oh, jäklar, nu... vad var det? Nu fick jag se någonting från den. Jag tror att jag flyger lite åt fel håll nu, va? Det var en där uppe som jag missade. Jag lyser någonting där, eller något annat. Jag ska nog sikta in mig på att ta mig dit jag ska, men... Jag vill ha... Jaha, de är själar, är de? Jag ska dit. Jag ska dit vad det nu är. Jag bara passar på att plocka här, för här var ju asmycket sånt här. Nej. Är det den? Jaha, det var uppe på taket här. Fan vad bra, då var jag på rätt ställe. Vad är detta då? Vad är detta du vill att jag ska göra nu? All right, it's salvation time. Satan's using his magic to send souls skyward and downward into oblivion. That's where you come in. Catch the falling souls before they hit ground and use an arcane blast to free the souls rising upward. Of course, once you do that, you'll still have to catch them before they drift off to their death. Speed is key here. You'll get a bonus for every soul you can save before touching down. Now let's go save some clients. Four souls that need help. Okej, så att speed is the key och jag är någon som tycker om att ta det lugnt. Och framförallt har jag ingen aning om vad jag ska göra här. Blast to disable the... Oj. Ja, ner. Jag ser... Alltså jag vet inte, fan ska vi... Så bara, eller vad ska jag göra? Vad fan, det är ju för stort område. Jag har ju ingen aning. Lagom till jag har kommit till... Träffar jag han? Vad är de här? Jag har ingen aning vad som händer. Nej, fel. Ja, jag försöker ju, men... Det är inte så jä... I can destroy that shield with a blast. Jag blir fan... Alltså, jag blir irriterad när det är så dåliga kontroller. Var är han? Där är han. Vad är han? Men så... Seriöst, det är helt värdelösa kontroller här. Så... Koncentration nu. Så. Är det så jag ska göra bara? Jag ska bara flyga in i de jävlarna. Men de... Har jag ens fått brons? Vad är jag nu? Här är en här. Så siktar vi oss en så bara. Är det så jag ska göra? Jag har ingen aning. Här ser jag någon. Tar vi Q. Och sen ska vi göra? Ska vi rädda han eller? Och ska jag inte flyga ordentligt? Och sen hinner de landa. Där har vi en. Jag vet inte vad som hände där. Så. Ja, jag vet. Men det är helt fuckat det här. Nu har jag börjat få lite... Så, nej, och så tappar jag fart. Så.
Jag har ingen aning. Vad fan är detta? Vilken jävla kombo. Det går helt värdelöst. Så, nej men de... Failar jag den? Åh, jag klarar den ändå. Den där var inte kul. Fan, vad tråkigt det var. Jag fick inte alls, jag fattade inte alls för jag skulle flyga eller någonting. Åh, vad mycket pengar. Jaha, den var svår för att jag hade kunnat få mycket mer pengar annars. Fan, vad lite XP jag fick. nej, du, den där tänker jag inte göra igen. Det kan jag lova dig. Det blir bra träning att flyga runt här. Men vet ni vad? Det är dags att avsluta avsnittet. Och jag måste ner tvättstugan och så också. Jag hoppas ni hör mig fortfarande efter att jag spöade min mikrofon. Så kör vi igång mitt nya outro. Och dansar loss lite här. Och så sitter jag i en ännu mindre ruta. Så säger jag väl så att ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Så ses vi igen i ett annat avsnitt av den här serien. Typ imorgon 15.00 eller något sådant. Adjö!